ska jag beräkna det här. Jag har ett negativt tal i kvadrat. Så minus 1 multiplicerat med minus 1. Det är plus 1. Den här exponenten är jämn så resultatet blir ju ett positivt tal. Så jag får 1 här. Och 3 gånger minus 1. Positivt tal gånger ett negativt tal. Det blir negativt. Så minus 3 här. Sedan har jag minus 2 igen. Så här har jag... Tre här har jag 1 minus 3 minus 2 som är alltså minus 5. Så det här är lika med minus 4 som resultat.